Nu kommer polisen. Action. Jag ska va? Åh, nu kommer bussen. Nej, nu kommer bussen också. Helvete. Lifting please. Tja. Vad sa du? Du hann så långt. Bro, jag har stått där borta i typ en halvtimme. Nu ska vi se hur det ser ut för Mering när han tankar sin bil. Om man är smutt så kan man klara sig. Det går inte. Det är nog fel på hans avluftning. Han har bytt slanger så de är i kläm. Nej, du sa det nyss. Ja, sant. Ja, men nice. Och det är två liter. 3. Det står, den klickar hela tiden så han får inte in, vad heter det, bensinen i tanken. Fy fan vilken jävla... Det är så jävla störande. Ja. Men det kunde varit värre fel på bilen. Ja, men det är ju så jävla omständigt. Då vill man, det är automatiskt att man inte vill köra den när den är så här. Alltså, eller alltså, man orkar inte tanka. 316 så man aldrig tanka. Åh, Men, nu går det. åh. Skönt. Jag vägrar släppa. Jag ska ha samma stand. Samma, rör dig inte ur fläcken. Fan, nu går det ur det. Jävlar. Krapp. Det snabbaste du har tankat den här på länge. Nu ska jag passa på. Nu jävlar. Ja. Den klickar nästa gång du stänger av. Ja, men det vi ska göra idag är att... Wow. Vi ska åka till Kevin och starta hans BMW E91 med Merca-motor för första gången. Och han har jobbat på den här, hur länge har han jobbat? Typ ett halvt år, eller vad är det? Ett år? Ett år, så han har liksom preppat den och liksom gjort den i ordning. Och vill ha runt så här, vad fan sa han? 800 till 1000 hästar någonstans. Så vi ska åka till honom nu, det är därför vi tankar. Och ska man bara starta den eller kommer han... Man ska starta den. Han har ingen avgas där. Jaha, har ni inte? Vi får fråga. Vi får fråga. Nu ringer. Hejsan. Hejsan Italian. Italiensk. Hello, Hello Jens. come to me. This is the natural show. Natural Hur Geographic. låter älgjakt? Älgjakt. Hur låter det? Boom. Jag vet inte. Hallå. Nej, okej, det var dåligt. Hallå sant. Ja, de fäller träd där. Jag bara, what the fuck? Jag bara såg ett träd. Ja, det hörs. Hej då. Wow. Ready to start. Start klar. Kevin, where are you? Åh gud. Det är jättesvårt ju. Jag verkar inte bli värre än Mering, men jo det kan jag till. Vad hårt på min också. Jävlar alltså. Rätt. Ja exakt. Men det är ju så. Den här ska i. Då ska pluggen bort här. Sen är det bra. Så är det bra. Inte in med det utan Nej, bara så. bara pluggen. Okej. Häst. Satt den på växeln, då fyller vatten. Håll för här och blåser här. Alltid så för den. Sen mycket ström bara. Klämma på, sen går den av. Nej. Nu ska vi fylla systemet med vatten och sen ska vi fylla med olja. Eller hur? Just. Martin, är det kök och låna här? Utrustning. Ja, man får göra det. Ska jag trycka med munnen eller? Jag tänkte säga det. Se hur mycket olja det läcker, känner allt. Ja, nu så. Är du nervös eller? Rasar så rasar. Ja, vad ska man göra? Ja, jo. Jag tror det kommer bli lugnt. Lite nervös. Ja. Det är en liten specialare.
Bästa. Fan, nu är ju 1000 burkade. Jag har grejer. Han kommer gå så här sen. Bara så nu Kommer vet. lägga den där. Kevin har gjort till och med allt el Ja, själv också. allting. Rymden. Mer yay. Holy shit. Flashigt. Jag vill också. Du har. Det är ju ditt fel du inte gör något. Jo, jag är ju inte sjuk på någon annan heller. Nej, men säg inte jag vill när du inte vill. Boom. Jo, men jag vill ha det fungerande. Det är lika bra. Safety first. Here it goes. Det vill inte hända. Several days later. Man skulle ha kalla fötter till hela bilen. Euro. Jävla riktigt. Vad säger? Så vadå safe? Nej. Det brukar bli grått. Det är fint. Fint tröja. Det där är klipp. Exakt. Ni kanske kommer ihåg att vi tänkte starta Kevins bil förut. Men det gick inte så bra. Vad hände? Vad fan var det som gick fel nu? Vevaxeliman var ny men den var paj. Ja. Ormet. Då bara Fy. köpa en ny igen. Ja. Turbolivet. Så vevax är knas. Men nu funkar den. Och vi tänkte dra en liten filmsnutt med den och se vad den kan göra på 0,9 bar. Den kommer ladda betydligt mycket mer, men Nej, den är gatmappad. gatmappad. Så vi får se med vad han går på liksom fyrtladd. Grundladd. För han kommer göra mer häst sen i alla fall. Det är chippad 320. Det skulle kunna vara. Ja, den är ju jävligt sleeper. Alltså, den är jävligt sleeper. Jag älskar detaljen, det är slutdämparen. Det är så här, helt vanlig 320D ser det ut som. Alltså det är helt sjukt, ingen kommer ju ens vända blicken någonsin. I originalstolen. Originalstolen med? Oh my god. Fy fan vad ballt. Årets jävla sleeper. Gillar hur bromsarna fyller hela fälgen. Taggad. Jag är taggad. Jag vill se action nu. Så kommer Kevins polare också med sin blåa E30. Han bor också här i närheten. Den är brutal. Ja, den är brutal. Även när den här är klar så kommer den här vara ingenting emot den. Ja, nej, det tror jag inte. Jag tror det är fan... Nej, den här kommer ifrån den kanske för att testa. Men Ja. E30 ombyggd på, på 7 år, 10 år. Åh, fy fan. Vad heter han? Stefan. Stefan. Coolt. 1055 euro nästan. Lagom i en lätt jävla E30. Dock har han allt kvar, ingen bur. Ja, okej. Helt original. Ja, det kommer bli kul. Så vi ska ut och lalla lite och se vad vi hittar på för dumheter. Det blir häst. Det smakar lite konstigt. Kula vatten. Smakar mycket... Fan, det låter så jävla gott när du surplar. Smakar mycket slang. Slangen lägger ut det. Jävla fint. Fan vad äkta. Det låter så fucking gott. Surpel. Lyssna här. Det är ASMR. ASMR. Ja, vi ska börja med sådana. Ja. Sämsta så här. ASMR. Just another 320 here, you know. And then BAM! What is this? What? Blue stings? Wow. Wow. Oj, den här är mjuk. Väldigt mjuk. Oj. Jag tror den här går till warm. Warm. Yes, bilden är warm shird. Jag gillar att den här kommer in här. Det är såhär återcirkulering. Vevhus. Jag var van. Jag ger det. Eller heter det? Ja, exakt. Jag vill ha tänkt på miljön. Det där gasspelet är ju typ så här stort. När barnen... Så här.
Jävla idiot där. Ja, du får leka på våra raksträckor. Det är våra skattepengar va? Men det är ju... Ett chill, så det är som en bor. Sandra kommer hälsa på vintern, man får inte plocka upp. Måste sätta så här bowlingstaket, du vet. Vem är det här? What is this? Jag bara, det här är ingen... En bil till. Jag bara, det här är ingen E30. Tja. Wow. Fan är oddsen att ni är ute? Jag tänkte, vad fan är det terrabil? Jag trodde du visste, vad sjukt. Jag bara, är det terrabil? Vi är väl inte skickade, vi är här. Så det... Satan. Vilket distinkt ljud alltså. Helt konstigt lät det. Det låter ballt. Shit. Bilen som stod. Nu kommer polisen. Ja, det lär vara det. Det är trafikpolisen också. Verkar som De är mer reflexer. action. Jag slår va? Vad sa du? Och nu kommer bussen. Nej, kommer bussen också? Helvete. Vad sa du? Nej, nej. Ja, precis. I teorin. Eller hur? Det blir inget bra. Det blir inte. Nej. Blir det 1500 kronor i böter eller blir det nolla till på det? Eller? Nej. 1500 i böter, var det bara chansning? Jag brukar golva pedalen. Chippad va? Jävlar vad han går. Tjänsteanteckning, vad ska vi börja? Vi ska sammanfatta det här på något bra vis. Skriv att jag var trevlig, ägaren var trevlig. Ja, det tycker jag. Du skriver BMW M och så skriver du stressfläkt. Nej. Det är den här framme. Här då. Den där ska inte vara där. Bara böjer sig ner, bara nyfiken. Där. Hör man, säger det också. Aldrig tur. Ja, det blev regbäst va? Det är fint. Vad gör vi åt det här Kevin? Jag åker hem. Jävla gris, du som har mest trimmat. Kevin, du kollar inte ens på Kevins bil. Det är så jävla roligt. Det är nu man ska ha en slipers. Sliper. Ta en bag så ska jag så åker den sen. Han kommer komma tillbaka. Ja, men jag tänker om man Ja, åker så åkte polisbussen och andra polisbilen ditåt. Och de är ju inte dumma heller, så de åker tillbaka och väntar på att vi ska åka med den bilen. För den får inte rulla nu.
Eller ja, det fick du inte innan heller. Men... Alltså, jag menar, Jag tror jag ska ha fått 1500 i böter. om du Ja. kör. Yes, för att förklara lite tydligare om vad som hände. Så var vi alltså ute och körde lite, drog en burnings, ingenting annat. Gasade lite på raksträckan liksom, inget märkvärdigt så. Och så var det en Prius som stod typ 300 meter ifrån oss och bara stod och glodde och bara... Alltså grejen är att vi inte ens burnade där vart han stod, utan det var på ett helt annat ställe. Så där vi stod nu sist där ni såg, där var det ju bara att vi åkte lite fram och tillbaka och sen chillade vi bara pratade. Så det var jävligt tur att vi bara stod när polisen kom. För vi stod där, vi härjade inte ens. Vi kan härja bra mycket mer än det där liksom. Men ändå så ringde den där snubben, eller om det var i Priusen, liksom stod där och väntade hur länge som helst. Sen åkte han, så fort han åkte så kom både en trafikpolis och en besiktningsbuss. Så han med blåa E30 fick alltså regbess. Men ja, det är sånt man får ta ibland när man har en jävligt fin ombyggd E30 liksom. Men det var allt för den här gången. Jag tänkte att vi bryter av lite med Volvo-bygget och V40-bygget. Och visar er lite mer BMW turbo-grejer liksom. Det går ju alltid hem, i alla fall hos oss. Så om ni gillar den här videon, prenumerera, push that like button. Fuck, jag är så jävla cringe. Så kommentera gärna om ni har fått någon regbess någon gång. Så ja. Så om ni gillar videon, likea, prenumerera och kommentera gärna om ni någonsin har varit med om regbess och hur ni gjorde då. Och hur ni gjorde för att regbessa om den i så fall. Det skulle vara jävligt kul att höra era historier också. Tack som fan för att ni tittade. Och V40, det är många som frågar om V40. Ni som inte har sett på Instagram, så har jag annonsat typ som Zoran här, du vet, lite så här han pratar. Att vi ska pimpa den och vi har köpt massa paket och skit. Wish-paket alltså, som vi ska använda för att dekorera och pimpa Orhan. Så det kommer bli en video på det, men vi väntar på alla paket så kör vi allting på en gång istället. Men nu ska vi försöka fixa servoläckaget på 940, så kolla vad det är. Vi vet inte vad det är än, så vi ska forska lite där, jag och Mering. Bra, det var allt. Bra, peace, hej, puss!